Talk reporting. Entry team suspects have taken refuge and are refusing to cooperate. Move in, remember your ROE, and secure the area. Okej, så här är situationen. Kilo har rapporterat att det här huset är en distributionscentral för narkotika. Vi ska gå in, vi ska kontrollera alla i huset. Beväpnade misstänkta ska säkras, resten ska enbart förhöras. Sätt fängsel på alla för säkerhets skull, skjut enbart i nödvärn. Nu verkställer vi den här husrannsakan. Var också väldigt liberala med distraktionsgranater, därför att desto fler av dem vi använder, desto troligare är det att eventuell person på andra änden inte får några dumma idéer. Open and unlocked. All right, set spraying och distraktionsgranat. Roger that, sir. Ta bort bildförstärkaren medan vi arbetar. Need C2 up front. Spräng det då. Chockverkan klar. Police, hands up. Dörr öppen till höger. Dörr öppen höger. Det är ingen här. Bevismaterial. Vi säkrar. I see a civilian. Put your hands up. Please get down. Polisen, vänligen samarbeta. Ingen upp för trappan. You need to relax. What the fuck? I want to go home. Spilling cuffed and prepped for. Civilperson säkrad. Talk to entry team. Copy that. Test that lock. Blå, kolla den dörren. Röd, kolla den dörren. Sätt igång. It's open. Right. It's locked. Wouldn't try and bust it open? Pick the lock. All right. Multi-tool. Jag vill ha en synkroniserad ingång av båda dörrarna. And open. Fixa. Bra. Open it. Toss a flashbang. Yeah, copy that. Open clear with flashbang. Sätt igång. Bang free. Flashbang free. Drop your weapon now. Stay quiet. Chem light deployed. Misstänkt säkrad. I can't go back to jail. Suspect is secured. This is talk. Roger. Vapen säkrat. We've got a dead suspect here. Talk to element. Roger that. Continue with your mission. En misstänkt är nedkämpad. Vi hade inte mycket val i frågan. Badrummet är klart. Serien klart. Open clear with flashbangs. Skit i det, följ med. Copy that. Falling in. Vi tar bottenvåningen först. Down on your knees. Dörr låst. Distraktionsgranat. Get on the ground now. Är det ingen här? Jag hör någon som pratar. Oklart vart de kommer ifrån. Har någon sett vart skottlossningen kommer ifrån? Utgå från att den kommer utifrån. Öppna dörren.
Vi har fortfarande inte hittat källan till skottlossningen. Provide support on me. With you. Hands up! Okej, vi har kontakt. En okänd. Stay quiet. Vi säkrar honom. Get off me! Civilian is secured. Han är klar. Stop reporting. Copy entry team. Notify trailers. Copy that. Falling in. Undrar vart han var under första kollen av det där rummet. Vi tar en extra vända här bara för att säkerställa att det verkligen är tomt här. Jag är lite förvånad över vart han kommer ifrån. Ah, ja. Alla på mig. Vi går upp för trappan. Ta det väldigt försiktigt upp för trappan här nu. Utgå från att någon väntar på oss. They found him. Hands up. Två nedtrampade. Suspect killed. Två beväpnade misstänkta är nedtrampade. En med kniv, en med hagelgevär. Drop it. Wounded civilian stable and prep for evac. Talk to entry team. Drop the weapon now. Där hade inte behövt hända. Misstänkt med kniv och skjutvapen. Roger that. Continue with your mission. Vi fortsätter kollen av övervåningen. Klart än så länge. Okej, ingenting här. Omladdning. Vi kollar runt lite på de andra sakerna som fanns ute på gården och det också. Det kan vara värt att hålla utkik på. Huset. Vänta, där uppe. Andra trappavsatsen. Distraktionsgranat. Drop your weapon. Okay, I won't do anything else. Bra där. This is protocol. Lärna sig inte vara dum. I can't go back to jail. Så, misstänk nummer två gripen. Är någon som ser vart han släppte sitt vapen någonstans då? Där har vi det. Kniv. Vi har ett hus här rakt fram, öppen dörr. Drop your weapon now. Kontakt, kontakt. Han har en kniv. Han har släppt kniven. Vi säkrar honom. Bra, Dyke. Kniven säkrad. Vänta, vad är det här? Bevismaterial säkrat. Japp. Test that lockout. Affirmative. Blå stanna där, röd på on mig. Roger, vi har hittat någon slags källare här. Vi väntar, vi gör så här.
Provide cover. Need to get into position. Okej, röd. Ni stannar här. Vi kollar om det finns någon annan ingång helt enkelt. Och om de försöker fly så tar ni hand om dem när de kommer upp. Här har vi en civil person som vi inte har tagit hand om. I'm clean. None of it's mine. We got a suspect here ready for trailers. Vänta nu här. Om han är suspect så kan det finnas ett vapen här i närheten. Vi kör en scanning här för att se om vi... Jag kan inte... Om han hade ett vapen på sig så kan jag inte hitta det. All right, dags att leka tunnelrottor. Se vad i helsike de... Ball in behind me. Affirmative. Moving into your position. All right, blå. Vi rör oss. Vi rör oss in här nu och det ser inte särskilt kul ut. Full of the insect. Någon var på droger. Vi tar det extremt försiktigt här nu. Kollar vänster. Klart. Kollar höger. Hålighet här, klar. Vi sätter en camlight här för att markera att vi... Police! Drop the weapon, now! Kniv! We've got a dead suspect here. Talk to Element. Roger that, entry team. Tag him and keep moving. Bevismaterial säkrat. Okej, den här delen är klar. Antagligen har de byggt den här delen för att den ska kunna... Yes, den här delen av genomsökningen är klar. Vi sätter en camlight där, markerar genomsökt. Verkar som tunnlarna är klara i alla fall. Ja, det finns ingenting här nere heller. Vi rör oss uppåt och ser om röd har... Ah, helvete, det här verkar vara en... Eller vänta, här har vi röd. Men det verkar inte som att... We got a suspect here ready for trailers. Nej, vi hade tydligen inte rapporterat in honom, så... Han är gripen, men... Klart här. Och där hade vi redan kollat, men där finns en dörr som... den dörren kan vi inte kolla. Och ingenting här, vi hoppar ner. Jag undrar om det är någonting vi missat i huset då. Falling behind me. Eller kring huset. Vi kan ta en titt på den här sidan och se om vi hittar någonting. Våra avspärrningar borde se till att det inte har stuckit någon, men man vet ju fan aldrig. Men sedan en uppgång här också. Där har vi för eget folk. Där har vi en avspärrning, så där blir det uppenbarligen inte dit de har tagit sig. Okej, vi får ju ge huset en vända till och se vad vi hittar.
Klart här. Klart här, Gripen och bevismaterial. Kolla om det finns någonting här ute. Kanske har gömt sig nere i garaget igen. Vi kollade visserligen garaget när vi kom hit, men det är inte en garanti för att det inte finns någon här nu. Nej, garaget är ingen där. Vi byter till en mer vanlig ficklampa här nu. Civilsäkrad. Alltså frågan är om vi har glömt någonting där nere i... Att du är också säkrad. Det är antingen övervåningen eller nere i tunnlarna då alltså. Bedömer jag det som. Vi går upp och kollar övervåningen igen då. Det kan ju hända att vi glömde bort något rum eller två. Klart här. Ah, här hade vi en misstänkt som vi inte hade gripit. Som dessutom hade kapitulerat, men som var snäll nog att vänta här med sitt vapen. My fucking arm, asshole. Yep. This is talk. Copy that. Put him on safe and let him hang. Great job. This is talk. Roger that. Trailer's incoming. Proceed with caution. Verkar som vi inte fick igenom den där sista rapporterade personen. Men A+, yeah, I'll take it.